så tar jag en ST800. Och den kan jag då sätta på grupp B eller något sånt där. Om jag vill, så jag har den. Då har du där två färdiga anläggningar. Smäller du dem på stativ. Kör jag dem där. Man tar också stativen. Då har du en enhet klar. Och då tar du nästa. Och smäller på den där. Så. Då har två enheter och så kör jag med master, den blixten. Och då kan jag då synka in den. Ska vi ta en bild på mig, så. Där ja. Och så blixtar det. Allt sker trådlöst och exponering och allt sker. Så det är ett väldigt bra system. Då sätter vi dem där så vi har dem. Då ser vi dem. Nästa grej, det är ju den här, en bikaka. Som styr ljuset. Och det betyder att jag kan styra ljuset väldigt bra. På det här sättet, att det är bara en liten del som blir exponerad. Och den är också trådlös. Och den kan jag då sätta på ett stativ eller vad jag gör nu. Eller om någon håller i den och riktar den och får lite tårljus eller sånt där. Väldigt fin grej. Sen har jag då nästa grej. Ja, då har vi den här grejen som en kollega i Luleå tipsade mig om. En väldigt duktig fotograf. Pelle heter han. Kulpelle kallar vi han för. Behöver inte säga något mer. Han hade gjort någon likvärdig konstruktion, men jag modifierade om den lite grann för att passa mina behov. Men att... Så. Då får man en liten mini-bouncer till. Och den är ju självklart då trådlös, om jag vill. Då smäller man på blixten här. Jag har haft ett litet reklamavbrott här, så därför så är inte grejerna riktigt på samma ställe. Så! Då är den trådlös, den där, vissa freden var inte igång. Den var ju på master. Nu är den på remote, så. Och då synkar den automatiskt. Så det funkar väldigt bra. Sen är den kombinerad då med en liten platta. Man kan enkelt sätta den på ett kamerastativ. Om det är lite blåsigt ute, då smäller den på ett sånt här trebensstativ. Och då kan jag rikta in den precis som jag vill. Så. Och då har jag den där. Och kan gå lite upp och ta bilder. Så. Och som ni vet så kör vi då med D90 och D700. Och då behöver jag inte köra med den där blixten på, utan då kör jag upp den här, ploppar upp den här och så synkar den då istället här. Så automatiskt. Funkar precis lika bra. Så antingen synkar med den lilla blixten eller du sätter på en SP900 och kör master flash där, så kan du styra tre stycken kanaler. Eller tre grupper. Kör du med kameran så kan du köra två grupper. Men nu kör jag A, B och C. På det sättet kan jag bygga upp bilder på ett väldigt fint sätt. Jag har ju oftast någon med mig när jag är ute och fotar. Och då sätter jag den här på ett enhetsstativ istället. På det sättet. Där. Och den här sladden, den behövs ju inte, utan det är ju när jag ska köra med bara kamera kanske. Så. Då förlänger jag den här. Så. Och då får man ju ett som man kan, som ni ser, styra lite grann ifrån. Man kan hålla uppifrån så och få ganska snygga ljus. Och allt sker trådlöst med Nikon-systemet, så det är fördelen. Plus att det kommer lite lättare för de som håller i en kyrka. Lätt, de håller, står bara så här, håller blicken och jag tar mina bilder. På ett väldigt smidigt sätt.
Det här kan jag rekommendera. Det var en väldigt smart grej. Det är enkelt och bra att få bilderna. På det sättet som jag jobbar så här med fyra blixtar så har jag ju som en ateljé. Jag kan ha en som huvudhus. Som där kan köra lite bakifrån att de ger lite keylight på håret. Eller på bakgrund. Eller kör med den riktan. När jag kör blommor och sånt. Så då kör jag oftast med typ den här. Och den. Så kan jag ge ett motljus i blombilderna mina. Bara för att lätta upp. Och det tycker jag är en väldigt stor fördel. Att, och fördel då när man kör med FP900 det är ju att du har masterläget ganska lätt att lägga över. Så jag kan köra den då, koppla in den här sladden och så kör den här från masterblick. Som styr de andra. Då kan jag hålla i den själv. Och, eller så har jag den där på för att man klarar mycket längre avstånd med, när man jobbar på det sättet. Men det här är ett system som jag vill verkligen rekommendera alla. Man behöver inte några stora ateljéer för att ta bilder. Utan på ett enkelt sätt på grejerna. Jag hoppas att ni har haft lite tips och nytt av dessa. Jag kommer även att köra en liten demo senare vid tillfälle med fotomodell som ska visa hur man kan jobba med de olika blixtarna för att få ett snyggt ljus. Men annars får jag önska en riktigt god jul och gott nytt år. Vi får höra. Hej hej från Fotomitt.